Du kanske har hört att man inte kan veta om Gud finns eller inte, och rent tekniskt så stämmer det. Men det betyder inte att det är legitimt att tro på Gud. Guds tro är blind tro. Man tror för att man vill att Gud ska finnas, eller för att man är oförmögen att se sanningen i vitögat. Normalt när man har en uppfattning om hur saker och ting ligger till, så har man den uppfattningen för att man tror sig ha identifierat en skillnad i hur det skulle vara om uppfattningen är sann och hur det skulle vara om uppfattningen är falsk. Och så anser man att man har identifierat något som tyder på att uppfattningen är sann. Någon kanske tror att ett piller hjälper mot förkylning för att han tycker sig se att han blir frisk från sin förkylning genom att ta pillret. Någon annan kanske tror att han har fåglar i sin fågelholk hemma på gården för att han hör ljud och ser spår av fåglarna som man inte skulle se om holken vore tom. Pillret kanske inte fungerar, holken kanske är tom, men man anser sig ha själ. Men när det gäller Gud så verkar inte de här själen behövas. När vi diskuterar till exempel pillers verkan så kan vi tänka oss att om X i så fall Y. Och om inte X i så fall inte heller Y. Det var ju X som indikerade Y. Men om X avfärdas när Y är Gud, då måste vi fundera och krångla till saker. Då kan vi inte riktigt veta. Kanske att både X och inte X innebär att Gud finns. Att man inte riktigt kan veta följer rent logiskt till att man inte riktigt kan definiera skillnaden mellan Gud finns och Gud finns inte. Så varför inte bara släppa en onödig hypotes? Och trots allt, en existens som är identisk med en icke-existens är rent effektivt en icke-existens.